Dikten påskkärringen. Hukle, kvast, korg och skägg. Sperma, fist, pisk och klägg. Jakt efter ägg och pojkfitta. Påskharen frustar sprutar sin goja på otuktad sill. Halleluja! Spenat, en kåt liten handgranat och blåkulla röka så starkt. Svamligt är påskgodiset ser sen så kåtvåta kaninvaginor. Fyllda med lösgodis. Och det morgonvarma syndandets gulvarma saft rinner över anletet på Jesus.